Hej! Hej! Vad heter du? Hedda heter jag. Hur gammal är du? 17. Jag tänkte köra lite ur en egen låt. Mm. Oh, vad heter den? Possibility. Mm. Varsågod. Det måste bli bra. Så det är... Ja, vi får hoppas det. I hope you see the possibility. Otroligt häftigt. Och du skriver låten själv. Ja. Och det är Hedda. Ja. Och du är jättesöt. Och du är 16 år. Och du är snabb och klick i käften. Ja. Jag tycker du är klockren. Jag tycker att du röstar jag med en gång. Ja. Välkommen Hedda. Hälsa din mamma att hon gör fler barn. Och hem och lyssna på Kate Bush. Jag älskar er. Ja, men vi älskar dig. Får jag krama er? Ja, det är klart du får. Hej Hedda. Ska jag notera dig? Åh, gud.